Första lyxlunchen, Kenneth. Min sallad ligger upp och ner. Är det bara en påse? Jaha, det såg ut som att det var en påse med bara en salladsblad. Vad bjuds du på idag? Det är chicken Caesar salad. Chicken Caesar salad. De där grejerna är lite gluten i. Det är som vitlök för en vampyr. Precis, det är inte kompatibelt med min kropp, så jag tänkte det gick fel om. Annars har vi fina Famous Amos, inte kompatibelt med mig heller. Jag vet inte om de här är goda, ni brukar alltid snacka De är helt okej, men vi brukar samla dem och sen äter vi aldrig upp dem. Ja, just det. Ja. Sen har vi också fina Classic Lays. Ja, det är en klassiker i lunchlådan. Och en raritet här i Vegas, frukt. Ja, det är väldigt dyrt med frukt i Vegas, har vi kommit fram till. Ja, jo. Allt annat som inte är riktigt är väldigt billigt. Och lite mer av det, såklart. För er som inte har varit med tidigare år så är det här alltså våra complimentary lunchboxes som vi får som press på CS. Och då får man välja mellan lite olika sorter. Cobben tog... Han tog också chicken Caesar. Ja. Jag tog någon form av... vad var det nu? Turkey pretzel sandwich lunchbox. Turkey pretzel sandwich. Precis. Jag vet inte, alltså den ser typ helt okej. Problemet är att de brukar klämma in så jävla mycket kött i de här. Att det typ bara är kött och inget bröd. Men den här ser ändå helt okej ut. Får även världens minsta pastasallad. Oh. Med en liten körsbärstomat som har blivit ihjälklämd. Rest in pepperinos. Vi har inte jättemycket tid på oss. Klockan är 12.41. Vårt nästa möte med Samsung är klockan 13.00. Så, men annars är det inget problem. Men vi tar och äter nu. Så får vi se om Cobben kommer tillbaka från sitt toalettbesök.